mer tätortsområde just för att kunna ha nära skogen. Och att det ligger så nära att man inte, liksom, som ni säger, behöver planera när man kommer dit. Ett förslag var att man ska bygga på fälten som finns här omkring, inte i skogen. Ett citat var att det är som om de tar bort själen för mig om de hugger ner skogen. Många poängterade rekreation och motion som en sömsbättre när man mår dåligt. Och att det är ett värde för kommande generationer. Att man vill kunna visa sina barn det här. Det betyder mycket. Ja. Och som att just för att man bor här på grund av att det är liksom en tätort med centrum och affärer och så här, men ändå väldigt här för skogen. Och så var det några som tyckte att det stora kruxet egentligen inte var att bygga skogen utan att vägarna löpte på ett inte så smart sätt. Så de föreslog att de fick se, som vi har fått kommentera innan. Och han är tillägg på vad ni vill.